Du var klart, varsågod. Tack så mycket. Hej Maria, jag är Melanies ombud. Hej. Hej. Jag tänkte fråga dig, du var ju inne där på att Melanie har diagnoser och du beskrev vilka diagnoser. Hur påverkar det Melanie i hennes vardag? Hon är väldigt trött hela tiden. Hon kan spendera pengar hejvilt. Hon har ingen kontroll. Jag tänker i en relation, du var inne på, du sa lätt manipulerad och naiv, sa du, tyckte jag. Är det en korrekt beskrivning av henne? Ja. Och i en relation, skulle hon kunna bli utnyttjad enligt din uppfattning? Ja. Okej. Sen tänkte jag fråga dig, du var inne på att föräldrarna hjälpte henne ekonomiskt. Var det något som skedde under den här perioden 2020? Att pengarna bidrog med pengar? Att föräldrarna bidrog med pengar? Ja, det har de alltid gjort. Ja, okej. Okay. Så om hon har haft kontanter hemma, skulle det kunna vara föräldrarna som gett henne pengarna? Det är väl så frihet att svara på under redan, tar jag. Men de har hjälpt till ekonomiskt i alla fall. Det är kontentan av det du säger. Ja, jag har inte sett några kontanter hos henne. Nej. Okej, tack. Inga fler frågor. Så faller förhöret slut.